Woho och välkommen till en helt ny video. I dagens video är en reagera-video och det är lite Fortnite-highlights och lite clips från Fortnite-matcher. Och det är även ett väldigt speciellt klipp där Benjis trio tror jag är, möter Mongrels trio i Endgame. Och det är det vi ska se i dagens video också. Och frågan är vem vinner, men det ska jag också ta reda på i dagens video. Så jag tänker så här, vi hoppar rakt in i videon. Okej. Frågan, okej, Anna Shagyag. Oj. Oh my god, det där var snabb reaktion. Det där var riktigt snabb, såg ni? Han sköt laser när han byggade just innan spelaren ska hoppa in i boxen. Okej, det var en nice angle. Running at me? 50 on this guy? Okej, den där, det där var snyggt. Okej, han blev shit on. Han blev riktigt destroyed. Oh, he's dead. Oh, rip the f***ing boy. Oh, jäklar vad starkt, ser ni, 35 pers. Han laddade rakt in i hans box. Han kör Xbox. Okej, eller visst gör han? Eller det kanske var PS4. Nej, det är Xbox, det är ett A, det är det. Awful bro. Chop. We need to keep going up. Yeah. I'm almost out of hards already. 100 bucks are here. 100 bucks too. Just come through on me, come through on me. Okej, han blev boxad igen. Han blev riktigt boxad. Ni ser texten som står längst upp på skärmen, det är de streamersarna som möter varandra. Så att varje klipp är två olika streamers som möter varandra i en match. Och som sagt, vi kommer även se Benji Fishy möta Mongrel. Så det kommer bli riktigt intressant att se hur den fighten går. Okay, nu är Reverse versus Nosh trio. Reverse är riktigt bra, han vill kolla på just nu. Han är riktigt bra. Okej, han håller high ground. Han har inte mycket mats, 100 mats ungefär. Om han dödade Nosh, ja. Det där var snyggt. Jag tror han trippeldinkade mig inte, om vi ser fel. Det var snyggt i alla fall. Och nu har vi klicks. Okej, han blir taggad. Kommer han dö i bilen i fråga? Oh my. Jag trodde verkligen han skulle dö där. Det gjorde han inte. Okej, det verkar vara en 1v3 som de sa nyss. 40 cracked. Pearl Lake. I'm actually... Han dog riktigt hårt. Vänta. Oh my god, vänta, dödade han nej. Kan han... Han dödar hela trion. Oh my. Solospel, han dödar hela trion. Det där var dock ganska sjukt. Riktigt sjukt. Alltså de här prosen är så snabba att edita, det är helt sjukt alltså. Deras reaktionsförmåga, alltså den är sjuk. Jag tror det är 2v1 just nu. 2 mot 1. Okej, han blev cracked. Okej, det där var snyggt. Det där var smart gjort, det där var riktigt smart gjort. Det där var nice. Riktigt snygg kill. Okej, nu är det någon... 2v2, vad heter det, match i creative, okej. Oh my god! Nej, vad det... Okej, det där var riktigt...
Okej, nu har vi Bucky. Bucky är en av mina favoritspelare som är så här bra, som är så här kompspelare. Okej, vi ska kolla hur det går för han. Nu är det inte Bucky vi kollar på. Vi kollar på deras motståndare. Så vi ser hur det går. Okej, Åh, nej! Nej, vilket sidejump på en... Alltså jag har inga ord, det där var riktigt sjukt. Som sagt, de här prosen har snabb och bra reaktionsförmåga, alltså. Skojar inte. Okej. Nu har vi Mongrel som möter Benny Fishy. Och ni ser Benny Fishys skärm längst ner åt höger. Och sen ser ni Mongrel som hela skärmen. Vem tror vi vinner då? Alltså jag själv har inte sett det här klippet än, så jag vet inte vem som vinner av de här två. Men jag skulle... Vänta, vilka är min Mongrels trio? Jag har ingen aning. Jag skulle nog gissa på att Benny Fishy vinner, tror jag. Men det beror ju lite på vem de möter. Men jag vet att, eller vi ser ju att Benny Fishy har en Shug Cannon, så att jag tror det kommer underlätta. Så jag tror Benny Fishy vinner den här fighten. I think height's fucked, they're fighting. Do you wanna launch on height? Yeah, spray. I have 100 mats though, but this is free. Okay, Ben eller Mongrel säger att det är free. Han tror att han kommer vinna. We go now, we go now. Men jag tror han crackade Benny Fishy. 50 white. Ja, de fightas just nu. Och nice. Benny dog. Nej, Benny dog. They have no mats. Jag tror jag kommer få fel. Jag tror Mongrel vinner. Ja, Benny dog helt. GG, Mongrel vann den där fighten. Well played. Hörrni, glöm inte prenumerera också. Tumma gärna upp videon också och prenumerera om ni inte redan gjort det. Och vill se fler såna här videos. Men videon är inte klar än, vi ska kolla den här an. Hur det går från här då. Nick FN, jag har aldrig hört talas om den här spelaren. Oh my. Sorry. Ja. Reverse 2K. Vi såg ett klipp från han tidigare också. Oj, det är någon som har rampat sönder där. Okej, 20 taggar han. Vi ser även motståndarens skärm längst ner till höger. Så vi ser hur det går för motståndarna. Ah, han dog. Eller oj, jag skrattar lite taskigt. Oh my god. Oh shit, Don. Oh my god. De fick han i luften. Det var pre-season turneringen också. Det är Ronaldo vi kollar på just nu. Han är riktigt rolig. Ni som eller vet vem Ronaldo är, då har ni säkert hört när han sjunger. Jag kan slänga upp ett litet klipp när han sjunger. Han har så jäkla skön vibes på sina streams. Så jag tycker det är kul att kolla på hans streams. Och när han sjunger också, då är det 10-10 alltså. Behind. He's still right here on me. Okay, good There's one right next to me too. Bro, there's another one. We gotta heal, bro.
Okej. Okay. Undrar om de vinner fighten eller inte. De andra verkar vara ganska aggressiva. Oh my. Nej. Två vän. Nej. De stendug. Stendug. Oj, nu råkar jag slå till Kevin. Det där var allt för dagens video. Glöm inte att tumma upp videon, prenumerera på kanalen om du inte redan gjort det. Och så får ni gärna checka in mina andra reagerade videos om ni skulle vilja göra det. Så tänker jag så här, vi syns i nästa video. Ni har det bäst, hej då.